3290 eller 3294 så har vi bestäm eventuella max- och minimipunkter för funktionen f av x har vi där. Är lika med x upphöjt till 4 subtraherar med 4x upphöjt till 3 är därmed 6x upphöjt till 2 subtraherar med 4x är därmed 24. Så har vi f prim x så har vi 4x upphöjt till 3 subtraherar med 12x upphöjt till 2 adderat med 12x, adderat med, subtraherar med 4. Så har vi f, bis, x, är lika med, x, upphöjt till 2, subtraherar med 24x, subtraherar, adderat med, 12 bara. Det är de som vi behöver att titta. Den här delen. Pascal-triangel. Kanske jag kan använda den. Så ser ut så här. 1, 1, 2, 1. Alltså när det är till exempel A plus B upphöjt till 2. Så har ni den här. Så om ni har eller minus också. Och sen om ni har A minus, plus minus B upphöjt till 3 så har vi 1, 3, 3, 1. Som ni ser här nu så har vi 4. Här är det 4 ännu. Negativ 4 multiplicerar med 3. Så ser ni där att det finns 3. Och sen har vi därmed 4 multiplicerar med 3 också där plus. Så om jag skulle faktorisera 4 där så får jag x upphöjt till 3 så drar jag med 3x upphöjt till 2. Och därmed 3x upphöjt, 3x. Så 3 med 1. Så ser du att den ser ut som den här. Enligt Pascal-triangel. I 2b kanske, eller 3b, har inte gått igenom så mycket om Pascal-triangel. Men för de som läser 3c, så har de gått igenom Pascal-triangel. När man har växlande tecken, då har man a minus b. Upphöjt till 3, parentes upphöjt till 3. Så den här egentligen är 4 multiplicerar med a som är x minus 1 upphöjt till 3. Vill ni göra den här? Kanske ni är inte så övertygad. Så gör vi först den här. Den här är exakt samma att säga så här. X subtraherar med 1 multiplicerar med x subtraherar med 1 x subtraherar med 1. Den här 2 ser ut så här. 4. X upphöjt till 2. Så tar jag med 2x. Och där med 1. Men vi har x minus 1 också. Så om vi tittar här nu då. Så har vi 4 multiplicerar med. X multiplicerar med x upphöjt till 2. Är x upphöjt till 3. Sen har vi negativ x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ 2x upphöjt till 2. Alltså den här multiplicerar med den. Sen den här multiplicerar med den. Okej? Okay? Och sen den här då. Den multiplicerar med den. Och sen den multiplicerar med den. Minus 2x då. Och nu är det sista. Nej, plus 2x. Därför negativ, negativ. Sen plus x minus 1. Om ni adderar den. Så har vi x där. Och det här är 3. Och det här är också 3. Minus 1. Så fick vi den som är uppe där. Okej? Okay? Så går jag tillbaka här nu. F' x är lika med 4 multiplicerar med x upphöjt med 1 upphöjt till 3 är lika med 0. Mm? Så om jag har den nu så är det 4 x subtraherar med 1
upphöjt till 3 är lika med 0. Dividerar vi med 4 så har jag x upphöjt med 1 upphöjt till 3 är lika med 0. Tar vi tredje roten ur till båda. Tredje roten ur där. De tar varandra så har jag x minus 1 är lika med 0. Så har jag x är lika med 1. Så en av mina måste vara extrempunkter. Okej, x är lika med 1. Så om jag har nu f bis 1, här är mitt f bis 1, så har jag 12, så tar jag 24, och därmed 12, och det är 0. Då måste jag testa igen. Så jag ska testa. Jag ska bara sudda den här nu. Jag är klart med den här. Bara sudda. Så får jag plats på den som jag vill göra. Så jag ska testa när jag har x som är 1. Det är 0. Alltså f prim x. Jag ska testa när x är 0. F prim där. Här är jag. Eller här är det också. Så när x är 0. Här. Då får jag negativ. Negativ 4 får jag ju. Så det är minus där. Och då när jag får. Vi testar 2. Till exempel. Så f prim 2. Så har jag 4. Det blir 2 minus 1. Och till 3. Det är det större än 0. Så det här är plus. Det vill säga, den här är en minimi. Skulle vi bestämma eventuella max eller minimipunkter för funktionen. Så minimipunkter, minimipunkt. Så har vi 1 och så har vi f prim, f av 1 nu. Här. Så har vi 1 så tar jag med 4. Och där med 6 så tar jag med 4. Och där med 24. Så har vi 7. Där är 23. Så har vi 23. 1 och 23 är vår minimipunkt. Vi ska visa den med grafen då, så att vi är säkra om vi har gjort rätt eller inte. Vi ska titta nu. Då har vi x upphöjt till 4, subtrahera här med 4x upphöjt till 3, och därmed 6x upphöjt till 2, subtrahera med 4x plus 24. Enter. Vad ska vi draw? Så ser det sådär. Som ni ser nu. Så har jag om g solv, så får jag minimi. Därför är det den som vi har hittat. Minimi. Oops, nu kommer den. Och det är 1 där, men 0,999. 1, säger jag då. 23. Min räknare säger 0,99. Det är ungefär 1. Men den som jag hittade, algebraiskt, är 1 och 23. Och är en bok också säger 32. Och 90 säger också 1 och 23. Minimipunkt. Okej? Okay? Vi litar på det.